Ja, god kveld. Lars, snart 3 år uten tap på Ullevål. 13 kamper. Det en solid statistikk. Jeg vil gjerne kommentere den, men la oss ta kampen først. Hvordan opplever du det vi gjør foran et fullsatt Ullevål I kveld? Nej, det nog en av det är inte en av dem. Det här är nog den bästa kampen vi har gjort om man betänker kvaliteten på motståndet och vi har några korta perioder faktiskt men vi har lite problem annars. Gör ju spelarna en fantastisk insats och vi har väl kanske inte fler klara målchanser än dem men vi har ju en massa halvchanser eller såna här bollar som droppar ner I deras box som de inte har på oss så att...